Tja, det är jag som är Keo. Ja, mina vänner, nu står jag på ett väldigt spännande ställe som ni kanske ser. Det är inte längre mitt rum, utan idag så får jag göra en video i samarbete med McDonald's. Ja, det var ju ett tag sedan jag själv provjobbade. Det gick väl inte kanske så jättebra. Så idag så tänkte jag ta revansch och göra det just på Donken. Okej, så nu har jag tvättat händerna och nu har det blivit dags för min första utmaning. Hej! Sådär, hur känns det? Det känns bra. Här har du ditt förkläde. Tack snälla. Vi är på förkläde, keps, tvättat händerna. Ja. Det är bara för oss att börja dressa börja på en gång. Dressa börjare? Ja. Är det så det heter? Jajamän. Ja, då kör vi. Då kör vi. Har du några önskemål på någon börjare som du vill börja med? Alltså, jag älskar cheese. Då kör vi cheese. Den är lättast också, så okay, det blir perfekt. Okej, men bra. Gets, då kör vi. Så jag visar dig så kan du köra igång sen. Yes. Alltså det här är så spännande, jag älskar det här. Här har vi bröden, kronan och häll. Du ser krona häll. Så då ska man lägga ner i rosten. Släpper man. Så tar det några sekunder, det tar 15 sekunder. Okej. Okay. Jag brukar beställa extra saltgurka nu här. Ja, du kan jättegärna få göra extra saltgurka. Ja, jättegärna. Ja. Men är det många som ber en att göra utan saltgurka? Det är för många. För många, usch. Sina har en halv här. Okay. Och sen är det liksom bara trycka. Okej. Okay. Ketchup. Ett tryck. Okej. Okay. Okej, okay, lite till kanske så. Efter det är det rack. Då tar man en gurka och så en ost. Ska du på morset? Drar du ut den. Yes. Så lägger du den på. Och sen när du wrappar den så drar du den. Så, så tar du en hand under. Mm. Och så tar du en hand under igen och så viker du över. Okej. Och sen okay. skjuter man ner den i skåpet. All right. Jag börjar med att ta det här brödet. Yes. Lägger heel här. Exakt. Nej. Jag försöker nu, Katti, sluta. Det går ju ändå på band. Det är ju det är ett sånt system som man ändå får in. Snyggt. Skiten är bra. Verkligen bra. Men gud, tack snälla. Och så bara kastar man ner den i det. Ja, men snyggt. Bra jobbat. Tack snälla. Mitt livs första cheese. Lite glassar här då. Ja, gött. Ja, ska vi börja med flurry? Ja, ja. Det så här har vi flurrymugg. Den ska väga 163 gram. Exakt. Exakt. Okay. Med muggen. Okej. Okay. 163. Så håller du den här och så bara drar du ner spaken och så stoppar du själv när du tror att det är 163. Men jag har ingen aning. Nej, men så väger vi sen så får vi testa. Precis, du kan hålla lite högre. Ja, och så dra upp den. Så nu tror jag det är 163 gram. Ja, så väger vi den här. Så... 140. Ja, det var bra. Så du kan lägga in lite mer glass där som vi har gästat extra nu. Det är någon snygg kille som har beställt i kassan. Så. Oj, oj, oj. 221. Ja. Då ska vi ha kolasås. Ja. Det är den. Från ett tryck ända till botten. Så. Ja, lite till. Lite till. Så. Så, ditt livs första flurry. Men gott, får jag smaka den? Absolut. Det känns så dumt att slänga den. Nu ska vi göra pommes. Yes. Mm. Men hur lång tid tar det att göra en sån här, en pommes? En pommes? Ja. Många, ska vi räkna hur många du kan göra på 20 sekunder? Ja, hur många kan du göra på 20 sekunder? Ska vi tävla? Ja, vi kan tävla. Ja. Klara, färdiga, kör Kattis! Men det är helt nej. Men Katarina, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Det var inte ens bra, jag hade kunnat göra fler. 1, 2, 3. Hade jag fått jobbet? Kanske inte än. Vad känner du själv? Jag känner att jag har stor respekt för dig. Det är vad jag känner nu. Som min första drive-thru-beställning. Jag är lite nervös, men jag ska vara helt ärlig. Hej och välkomna till McDonald's. Vad vill ni beställa? Vänta, förlåt, ursäkta. En Big Mac. Chicken Big Mac och company. Utan sås. Okej, extra saltgurka. Vänta, ursäkta. Utan sås. Var det bra så? Nej. En chili cheese, ja. Och en triffel dip. En sekund bara, förlåt, jag är ny på jobbet. Då får du gärna köra hit. Fram, längre fram. Tack. Jag gjorde så mycket fel nu. Jag klickade i panik. Jag har ju tryckt in en McBean, en filetto cheese, Big Mac, sås, extra gurka, chicken burger, 6 McNuggets, en cola.
Så jag McBean. Hur gick det här då? Bra. Mm. Hade han verkligen bestämt allt det här? Okej, snart är min första arbetsdag slut. Har jag skött mig bra? Har jag gjort någonting okej? Okay. Absolut. Jag tycker att dina cheeseburgare var jättebra. Tack. Jättefina. Tack snälla. Sen var du på fritten inte riktigt din starkaste sida, men det kommer. Okej, det kommer. Mm. Men det är alltså dags för slutprovet nu. Precis. Och det är? Du ska få göra en hel meny till mig i din stil. Okej. Okay. Och tänka att du får göra lite surprise liksom. Okej. Okay. Och kommer du våga äta det då? Ja. Okej, okay, ska jag lita på dig? Kan jag lita på dig? Ja, ja, jag tycker om konfärbröd. Ursäkta, förlåt. Är det så här eller så här? Så, tack. Äkta bror. Okej, okay, tar vi ketchup. Ketchup. Senap. Senap, mer senap. Du tar allting på. Saltgurka, jag älskar ju saltgurka. Lök. Ost. Så. Fan, vi tar en till tomat. En till ost. Bacon är härligt att ha. Gud. Det var alltså guacamole. Köttet. Sådär ja. Så, början klar. Nu pommes. Brukar alltid bra ha. Vi följer kostcirkeln så jag lägger in en ananas här också. Så, då var jag klar. Det blev lite kladdigt men det är ju tanken som räknas. Gjort med kärlek och mycket saltgurka. Jag vet inte varför jag sjunger på bröllopsmarschen. Vad är det på den? Det är så här. Keju special, ananas, pommes, mellanpommes, cola, en extra cheese med mycket lök, dubbelt ost och guacamole och lite bacon och tomat. Och. Alltså jag är allergisk mot lök. Så jag kan inte äta den. Okej, hörni. Det var min arbetsdag på McDonald's slut. Jag måste ändå säga, summan och kardemumman, jag fick lära mig ganska mycket. Ja, att göra misslyckade burgare, men också att få lära mig att hantera stress, jobba i grupp och förstå hur jäkla bra ingångsport det är till ett bra första jobb. Ja, så tack för att ni kollade. Nu ska jag gå och ta mig något att käka. Vi ses nästa vecka. Hej då.